Ja, god morgon, god morgon. Då är det dags för fredagssoffan igen. Och Janne Persson heter jag. Jag jobbar här på Stadskansliet som kompetenssamordnare. Och vi kör ju ut lite information om Borås stads olika verksamheter här på fredagsmorgnarna. Och det är direktsändning. Det är Bamboozer som vi använder oss utav. Och vi startar alltid klockan 8. Och vid min sida idag så har jag 2 elever ifrån Bäckängsgymnasiet. Och de ska berätta om en spännande linje som vi har där och som Borås stad erbjuder alla ungdomar här i Sjuhäradsbygden. Och jag säger välkommen till Anela Murgus som sitter närmast mig och så Mohammad Sarur som sitter där då. Ja. Och jag har ju det här fina informationsbladet då, demokrati och mänskliga rättigheter. Har jag läst på lite grann om. Och det är den linjen som ni går och den är alldeles nystartad. Den har hållit på bara i 2 år vad jag förstår. Och ni var första eleverna som kom in där. Kan ni berätta någonting om den här linjen? Vad innebär det? Demokrati och mänskliga rättigheter? Mohammad? Det är en väldigt stor och bred linje där man får lära sig mycket om mänskliga rättigheter här och här i Sverige och utomlands. Okay. Man får lära sig om vad som politiskt, hur det funkar här i Borås och i Sverige. Ja. Och Annela, vad är det för något speciellt som har varit intressant så här långt i kursen? Det är nästan 2 år som ni har gått nu. Är det något speciellt som du kommer ihåg? Det är väldigt mycket som har varit intressant, men det senaste vi har jobbat med har varit jätteintressant. Det var bland annat nationalekonomi och kommunens styre det senaste. Okay. Det har varit väldigt intressant tycker jag. Och vi har sett det här i huset. Ja. Jag tror ni var nere på KS häromdagen, va? Ja. Det stämmer. Och då har ni varit på fullmäktige också? Ja. Det var 2 tjejer som var på väg in i den här kåken och när de skulle till fullmäktige, så jag fick visa dem runt till var fullmäktige låg där. Du, har ni träffat några politiker här i Borås stad också? Ja, väldigt mycket. Ja. Mm-hmm. Jag har ju egna kontaktpolitiker som sitter i olika nämnder här i Borås. Från varje då parti. Så varje elev har sin politiker? Nej. Vi har vi har ungefär, jag tror 6 politiker från varje parti. Som brukar komma lite då och debattera olika frågor, till exempel nu när vi hade nationalekonomi. Då kontaktar vi våra politiker och så kommer de att debattera lite om hur de ser på ekonomi utifrån sina partier och ideologier och så. Ja just det, vad spännande. För det måste väl ge lite grann, det blir väldigt konkret då. När ni läser det teoretiskt ämnet och sen får ni det i praktiken då. Ja. Fin koppling där tycker jag. Ja, då har ni ju varit och hälsat på kommunalråden också. Nej, inte än. Men det här med de här olika kurserna då och så. Nationalekonomi, det var en spännande del. Kan du berätta något mer som ni läser? Ni har ju en fasen massa ämnen här som ni... Nationalekonomin kom in på samhällen, det är olika moment man har där. Ja. Så, och jag personligen tycker mest om samhälle och svenska och historia. Ja. Och det är historia, då får man en inblick då hur det var förr. Mm. För att kunna förstå hur det ser ut i nuläget. Sammanhangen, ja. Ja, och sen är det, jag har ju ett intresse för att skriva och tala väldigt mycket. Och då är det ju svenska är ju väldigt bra att ha. Ganska mycket. Och Mohammad, du berättade att samhällskunskap var det ämnet du gillar mest också. Samhällskunskap och historia, ja. Det är 2 favoriter. Ja. Har ni börjat med, det står ju en del valbara kurser ska ni ha och sådana här saker. Har ni valt de här olika kurserna? Har det kommit in på det? Jag ska ju komma in, eller jag har ju valt 2 kurser nästa år som jag ska läsa. Okej, okay. Vilka kurser är det? Retorik och sociologi valde. Okej. Jag har valt idrott. Ja. Och det här med retoriken är ju spännande för det har ju du verkligen användning för i, om du nu går mot det politiska hållet och så här. Lär sig att förstå det. Sen har ju ni projektarbete som ni ska göra också. Det har ni inte heller börjat med än, utan det ska ni in på. Ja. Ja. Vad händer på den fronten? Har du något ämne som du ska skriva om? Eller har du Nej, det är inte bestämt faktiskt. Nej. Men vi har fått ungefär information om vad vi ska skriva om ungefär. Ja. Det kommer handla om mänskliga rättigheter i Europa. Okej.
Okay. Så vi har ungefär, så vi har det att välja på, ungefär inom den inriktningen då, ja, att välja det. På. Ja, det var ju första maj här, bara för några dagar sedan. Var ni engagerade i första maj-firande? Någonting? Nej, inte så värst mycket. Men ni är inte politiskt aktiva? Nej, jag är mer politiskt intresserad med ungdomsförbund, men inte i, för att fira första maj så att säga. Nej. Men jag har varit nere i stan och kollat det. Ja, just det. Mm. Ja. Även om man inte är socialist då, som är den högtiden som man förknippar med första maj, så kan ju det många gånger vara intressant för även en politisk motståndare till de partierna då, att lyssna på argumentationen och så här liksom, och hur de framför det. Så att det är alltid intressant att studera motparten, som jag ser det i alla fall. Och den röda tröjan, får jag väl säga då, det är ju bara för att det är Bäckens skolans färg här som jag har tagit på mig röd tröja idag. Hörrni, jag pratade lite grann med Lisa Tjärner här då, den här duktiga läraren som har i princip skapat den här utbildningen tillsammans med sina kollegor på Bäckensgymnasiet. Hon sa lite grann om det här samarbetet om Amnesty International. Ni har ett samarbete med dem. Kan du berätta någonting om det, Anna-La? Jo, vi samarbetar ju med huvudkontoret i Göteborg. Och då brukar de lägga fram, de har ju ett skolprojekt som de brukar lägga fram. Och vi är ju, jag tror Borås är en av de här mindre städerna, alltså storstäderna, som har den här så kallade MR-skolan. Okej. Okay. Där man jobbar med mänskliga rättigheter, där de tar fram olika skolmaterial och så. Och då har vi olika moment, så som yttrandefrihet, flyktingar och immigranter som vi har jobbat med. Ja. Och det har ni gjort alldeles nyss? Det här med flyktingar och immigranter jobbade vi med i höstas, så det var inte så länge sedan. Okej, och som du säger att den här linjen är ganska unik i Sverige då, så att det här har Sjuhärads ungdomarna ett fantastiskt tillfälle att komma in på detta. Framtiden då, vad tänker ni för yrkesval, eller vad blir det för fortsatta studier? Anna-La, du kan börja. Jag kommer ju läsa vidare, men, och som det ser ut nu så verkar det luta åt statsvetenskap. Jag har ungefär samma plan, jag ska studera vidare på högskolan, och statsvetenskap är det jag tänker på just nu, men det är ju långt kvar och så man har ju tid att tänka på. Man hinner och ändra sig många gånger. Och det är ju så med framtida, framtida yrkesdröm, vad är drömyrket för dig, Anna-La? Man vill ju göra skillnad. Ja. Det är ju det. Man vill ha ett jobb som betyder någonting. Ja, påverka. Ja, ett jobb som man kan vakna till varje morgon och känna att det här vill jag göra idag. Det är så som jag och Göran har det, varje morgon. Och Mohammed, vad tror du om framtiden? Vad är framtidsdröm, yrket? Vad blir det? Ja, det är det som Anna säger, att man vill vakna och känna att man har gjort någonting bra, en förändring liksom, för samhället. Och det är något sånt som ligger. Spännande. Vi får nästan följa er här framöver och se var ni hamnar. Så får ni komma tillbaka till fredagssoffan om några år och så berätta var ni har hamnat i samhället. Vi får ju tacka och säga hej då härifrån fredagssoffan. Vi har ju gjort våra minuter. Och utanför är vädret, det är lite molnigt. De har ju lovat sol. Vad säger ni om det? Vad tror ni att det blir en sol i helg? Hoppas. Får vi lite värme också kanske. Vi säger tack och hej ifrån fredagssoffan.